där. Jag gick i skolan så jag vet vad jag vill ha. Du skulle sett mig varenda dag. Jag sa jag tror min pappa, han var slavahandlare. Du skulle se hur han behandlade. Han kunde verkligen svänga med piskan. Du skulle se han när det var midnatt. Säg, vad har du lärt dig?